Då tänkte jag vi skulle prata om skogsbruk och skog och Lübeck-modellen. Lübeck-modellen började i Tyskland för mitten på 80-talet efter att de hade haft en lång period av plantageskogsbruk. Man hade planterat gran och skött gran. Sen fick de en period med omfattande stormskador, efterföljande insektsangrepp, ungefär som vi hade efter Gudrun. Och det gjorde att ekonomin i det skogsbruket de då bedrev blev väldigt svag. Gick inte ihop sig. Så då började de fundera på att, är det möjligt att bedriva skogsbruk på ett annat sätt? Och då tänkte man att skog är någonting som har växt och föryngrat sig själv i årtusenden, i årmiljoner. Så skulle det vara möjligt att hitta en skogsbruksmodell där vi låter skogen växa av sig själv, där vi varsamt kan skörda tillväxten på så ekonomiskt sätt som möjligt. Och då kan vi titta på den här skogen runt omkring. Här fanns ingen skog för 100 år sedan. Det betyder att de första träden som kom upp här, de hade väldigt gott om plats. Om vi tittar på den här tallen här i sidan, så kan man se att den har väldigt gott om grova döda grenar här nere. Det har den på grund av att när den växte upp så fanns det gott om plats och gott om näring. Och jämför du med den här tallen här borta, så är den kvistfri, helt enkelt för att det var mindre plats och näring när den växte upp. Så vilken struktur och form en skog har, träden får, handlar helt och hållet om hur skogen ser ut. Finns det gott om plats så blir det mycket grova grenar. Finns det begränsade näringstillgångar för de små träden så växer de långsamt. Vi kan titta på den tallen här borta. Den är jättefin. Slank, lång och kvistarna faller av och dör tidigt. Båda två, de här tallarna, är ett resultat av naturlig föryngring. Det som har skilt dem åt är att när den här växte upp så fanns det träd runt omkring som gjorde att den fick begränsad tillgång på näring och utrymme. Då får den här kvaliteten. När den här borta växte upp, eller den krabbtallen här borta. Jag vet inte om den syns, vi kan gå fram till den. Jag kan gissa att de genetiska förutsättningarna är samma. Men det som skiljer var skogens struktur och sammansättning. Det betyder alltså att själva skogen är förutsättningen för att det ska kunna bli bra timmer och virke. Sen är det också så att om vi pratar om naturlig föryngring och var fungerar det, då blir svaret att överallt där skog växer naturligt, där fungerar naturlig föryngring. För det visar historien. Så det finns ingenstans som det är mer eller mindre lämpligt med naturlig föryngring. Det kan vi bara säga om det är så att vi vill ha ett speciellt träslag. Jag menar, gran kommer inte överallt av sig själv. Men det är inte säkert att gran är det bästa. Och det är en väldigt viktig poäng att ingen kan idag säga vad som kommer att betala sig bäst om 50 år. Det vi däremot kan säga det är vilket kommer naturligt på en viss plats. Och de skogarna som har en naturlig struktur och sammansättning, det är ju de som är bäst anpassade till var plats. För det är resultatet av årmiljoner av stormar och insektsangrepp och väderförändringar.